I den här aktiveringsmodulen så kommer vi jobba med övningar som kopplar på muskler som är bra att lägga i din träning i inledningen. Som en del av uppvärmningen eller när det passar i din träningsupplägg. I laget eller för dig som är individuell idrottare. Vi kommer jobba med 3 övningar i 3 varv och inför sista varvet så kommer vi göra en liten skruvning på övningarna. Så vi kör! Emma, Elliot, redo? 40 sekunder per övning. Jag visar varje övning inför varje intervall. Så bara kort första. Knäböj. Jag sätter tummarna i armhålorna. Håller armbågarna rakt fram. Sitter ner i en knäböj. Så här har vi första övningen. Ska vi köra? 40 sekunder. Är ni där hemma redo? Ja, då kör vi. Så, upp med armbågarna, tryck ut knäna. Du bestämmer ditt djup och ditt tempo. Vi utmanar bröstryggen på grund av att vi precis kör på. Trycker ut knäna. Tryck ut lite till här när du går ner. Ännu mer. Bara knät ut. Yes. Bra. Och armbågarna är kvar högt där, Emma. Snyggt. Hela foten kvar i. 4, 3, 2, 1, 0. Vila. 10 sekunder till nästa. Då ska vi hoppa jämfota. Upp och ladda om. Landa mjukt. Högt bröst. Då kör vi. Behöver inte ha bråttom. Snyggt. Landa mjuka tigerlandningar. Tryck ut knäna. Högt bröst. Eftersträvar hela foten i. Sista 8. Vi hinner någon till. Härligt. 3, 2, 1, 0. Tredje övningen nu då. Då kliver vi bak, landar som en helikopter rakt ner, växlar höger-vänster. Stå axelbrett och kliv axelbrett. Nu kör vi. 40 sekunder. Ja. Här kan man tänka sig att man står som i skidspår eller som en räls. Så att man har en liten lucka kvar mellan fötterna, både i det främre och bakre läget. Spänner bålen så att den är rak. Lite tennsoldatshållning när vi är i det nedre läget. 10 kvar. Håll i. Mycket bra jobbat. 3, 2, 1, 0. Skaka loss. Vi ska runt nu ett varv till. Samma övningar som i första varvet. Där vi hade den här lite makabra knäböjen där vi försöker ha kvar armbågarna rakt fram. Är ni redo? Då kör vi. 40 sekunder igen. Varsågoda. Finns det någon millimeter till i djupet? Testa gärna. Vi håller de här knäna lite uttryckta mot övertårna. Så ha kvar tårna rakt fram. Men tryck ut knäna. Tryck ut knäna där. Mot min hand. Och håll upp armbågarna. Det ska kännas lite klaustrofobiskt. Vi utmanar bröstryggen genom att vi håller det här höga bröstet. Sista 5. Bra tempo. 3, 2, 1, 0. Kort, kort vila. Återigen, de här jämfota. Ni kan backa lite och ta sats lite längre bakifrån. Så landa mjukt. Då kör vi. 40 sekunder. Jädrar bra spänst. Bra. Mjuk landning. Eftersträvar hela foten i. Tryck ut knäna. Bra. Vi har ungefär 10 sekunder till. Så vi hinner några hopp. Håll i ditt tempo. Bra fokus.
3, 2, 1, 0. Där tyckte ni att det var klart. Bra. Okej. Utfallssteg bakåt. Här lägger vi på en arm upp nu. Så motsatt till det främre benet. Vi kör. 40 sekunder. Stå höftbrett. Kliv höftbrett. Precis. Så då ska den upp. Bra. Yes. Så liksom motsatt. Arm mot det främre benet. Tryck upp. Gärna i öronhöjd. Bra. Sträck där. 15. Håll i. Bra djup. Håll i där hemma. Sista 3, 2, 1, 0. Nu är vi inne i sista varvet. Vi kommer skruva lite grann på grundövningen. Här är vi tillbaka på de gipsade armbågarna. När vi sitter ner i ett knäböj så ska vi försöka ha kvar dem rakt upp. Lite utmanande, men jag vet att vi kommer fixa det här. Nu kör vi. Upp med armarna. Och här kommer man verkligen känna utmaningen för bröstryggen. Gipset är liksom på här i armbågarna. Så man vill börja böja, men man försöker inte knäcka gipset allt för mycket. Så gäller det här med att trycka ut knäna. Bra, utmana ditt djup. 15 kvar ungefär. Håll i. Ett. Sista 5. Bra, ja. 3, 2, 1, 0. Istället för jämfota kommer jobba med snabba fötter. Hoppa fram, landa. Verkligen ta dig någon sekund där. Och hålla still. Vi kör. Varannan höger, varannan vänster. Bra. Snyggt. Däng. Så bara frys precis någon mikrosekund så att du känner att du har balans på framfoten. Knä riktas återigen över tåspetsen. Högt bröst. Du kommer ner i ett djup som passar dig. Sista sekunderna, håll i. 3, 2, 1, 0. Härligt jobbat. Istället för utfallssteg bakåt ska vi nu kliva fram och trycka tillbaka med explosivitet. Okej, vi kör. Bam, så vi nästan drar upp knät mot bröstet för att skapa det där verkligen överdrivna trycket. Vi står höftbrett, kliver höftbrett om det går för att få balans. Främre knät siktas över tårna. Härligt. Mycket bra. Stolt bröstkorg där. 10 sista. Vi håller i. Ah, läckert. 3, 2, 1, 0. Wow, det var det. Klara. Snyggt, Emma. Härligt jobbat, Elliot. Bra jobbat där hemma.